lågt i knälyftet. Ja, kom igen Tora! Då kör vi! Oj, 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 oj. Här är det mycket att jobba på. Här var det segt alltså. Titta på den munnen. Oj, oj, oj. Härligt, oj. Ja. Du har inte sprungit jättemycket. Nej. Nej. Men det är bra, du jobbar. Nu låg du ganska framåtlutad. Det var ganska segt i steget. Armarna var inte med. Du måste jobba alltså ända nerifrån fötterna upp till hit när du springer. Gör jag inte det? Ja, jobbar men inte så mycket som du behöver. Så att nästa runda nu. Ut med bröstet. Rak ska det vara. Och sen höften ska liksom vara fram hela tiden. Ska inte sjunka ihop i överkroppen. Inte falla fram för mycket. Ska vara lång och ståtlig. Jobba med armarna. Massor här. Nu var de fast här vid kroppen. Då börjar man vrida på överkroppen. Det är oeffektivt. Framåt ska man. Fotboll är väldigt explosivt. Det är korta ruscher. Det är maratonlöpning är en sak. Då kan man vara ute och mala. Men här är det pang 20 meter. Och då måste det hända någonting. Smälla ner. Trumma på snabbt. Men ändå försöka jobba igenom hela kroppen. Springa är det bland det värsta jag vet. Och därför springer jag väldigt så sällan som jag kan komma undan med att springa. Jag går helst, eller helst står jag och sitter istället. Ja, då kör vi! Men vad händer nu? Nej, men nu... Vad fan gör du? Vad hände? Ja, jag gjorde som du sa att jag skulle göra. Jaha. Ja, det såg jättekonstigt ut. Jaha. Det såg ut som du skojade först, men sen... Nej, men jag... Det kändes det jättekonstigt allting. Ja, jag tycker det. Ja. Men alltså, det viktiga är att du springer ju självklart som du springer. Ja. Men att du bara försöker ändra små detaljer. Inte allting. Så att, för nu sprang du nästan inte. Nu var du så koncentrerad på allting jag hade sagt till dig. Så att det blev helt knasigt. Men alltså, det viktiga är, som många av de andra hade redan anammat, det var det här överkroppen. Jag är väldigt förvirrad över hur jag egentligen ska göra. Och det känns som att jag känner mig inte särskilt motiverad att börja springa på något annat sätt. Du fick inte någon fart alls i löpningen den här gången. Men sagt, det kanske satte sig lite mycket grejer att tänka på i huvudet där. Men som sagt, släpp inte det du har, för att nu såg det helt knasigt ut. Men det blir bra. Det löser vi. Bra, Tore.